förhållande kan jag säga. Du är så mycket bättre. Hur många brudar har han legat med, sa du? Nej. Jag sa, det här är ett garage! Kommer du ihåg det? Det här är ett garage. Ligger på YouTube imorgon, så det... Fuck me, säger du. Jag vet inte, jag ska... Anna, hur full är du idag? Nej, jag är faktiskt jättefull. Är du det? Titta in i kameran och se full ut. Jag var Ramla bort. Det här är ett garage. Alltså, Visa, här är ett garage. Han gjorde så där. men det var det värsta när jag trippade fram och bara, ta mig kort. Det var det värsta, och han kollade och jag kände mig så dum. Hur kände du dig? Snarare han som är dum. Vi hamnar ju inte där igen. Är du trött? Ja, jag är trött. Nej, det gör du inte. Steffes snubbe jobbar ju här. Gör han? Ja. I gurkan? Gurkan. Fråga om gurkan här. Måste jag ha något?